32 i bilden är en rektangel med 9 datum markerad. I rektangeln är också 2 diagonaler utritade. Okay? Beräkna summan av de 3 datumen i den ena diagonalen, i den andra diagonalen, i raden i mitten, i kolumnen i mitten. Okej, okay? Ska vi titta. Så, den här diagonalen då, kanske kan ta en annan penna, inte svart. Kanske vi kan ta en röd istället. Okej, okay? Så 10 plus, 2 plus 10 plus 18, det är 28, 30. Så, vi säger här 30 där. Okej, okay? Och den här är också 30. Och den här är också 30. Ser ni där? Okej? Okay? Allihopa är 30. Raden i mitten också. Okej? Okay? Raden i mitten. Det är också 30. Så. Allihopa är 30. Okej? Okay? Vad upptäcker du? Och alla är 30. Välj en likadan rektangel på ett annat ställe i figuren. Beräkna sedan summorna i de 2 diagonalerna. I raden och kolumnen i mitten. Okej, okay, så vi kan kopiera den här då. Så. Vi skulle välja ju. Om vi väljer den här då. Skriver vi diagonalen med grön. Den här diagonalen. Och den där diagonalen. Okej. Okay. Så har vi. Vad blir det? 30. 40. 48. Här är 48. Och här. Är det 30, 48 också. Och här 48 också. Aha. Allihopa är 48 igen. Här. 20, 33, 48 också. Okej. Okay. Så får vi att det är exakt likadana. Den första är det 30 och den andra är 48. Ska vi göra? Låt datumet i rektangens mitt vara x. Så skriver vi istället av 10 där. Vi skriver just nu är x. Okay? Skriv uttryck för övrigt datum i rektangen. Och det blir 2. Det måste vara 10 minus 2. Det är 8. Så har vi x minus 8. Och här är det 18, så det måste vara x. Och därmed 8. Är det samma här också? 10 minus x minus 6 istället här. X minus 6. Och x plus 6 här. Och här då? Men det är i mitten här. Plus 1 här. Minus 1 här. Okej. Okay. Och den har ändå. X plus 1 där. X minus 1. X plus minus 7 där. X plus 7. Är det här också? X minus, 16 minus 8 är 8. 16 plus 8. Jo, det är det också. Här. X minus 6. Ja, det är 10. Och sen X plus 6. Det är 22. Ja, det är sant. Och i mitten här. Vad 16 plus 7. Är 23. X plus 7. Och är X minus 7.
Och i mitten där har vi fått, ja, x plus 1, x minus 1. Okej. Så, vi kan skriva här nu då. Vi fick se ju. Vi skriver den ena diagonalen. Okej, så skriver vi den ena diagonalen. Skulle se ut så här. X minus 8 adderat med x adderat med x plus 8. Så egentligen den här är 3x. Ja, 16 gånger 3 är 48. Och den andra diagonalen. Vad sa vi? X plus 6 adderat med x adderat med x minus 6. Så får vi också 3x. Ah, okej. Ja, nu ser jag i raden i mitten. Så fick vi raden, inte kolumnen. Så fick vi x minus 1 plus x plus x plus 1 plus 1. Så har vi också 3x. Därför de tar varandra, ja, den tar varandra. De tar också varandra. De tar också varandra. Där. Jo, så det är det. Och den sista då, i kolumnen i mitten. Så har jag x kolumnen plus 7 plus x plus, nej, x minus 7. Vi börjar från uppe då. Och sen x plus 7. Det är ingen betydelse egentligen. Det är 3x också. Så om ni vet vad det är mitten, så ni kan räkna direkt gånger 3. Så är det. Ni får prova här. Och vi kan prova den här då. Och i mitten är 11. Och det måste vara 33 allihopa. 26 plus 5. Nej. 28 plus 5. Ja, precis. 33. Ja, det var intressant. Mm.